Jeg skal snakke med dig. Snak løs, søster. Nej, ikke nu. Jeg ses i Malmø i morgen. Kan du komme over? Der er en, jeg gerne vil have, du skal møde. Vi ses der. Det er Charlottes bror. Ja. Nej, Charlotte. Hun er borta. Hvad snakker du om den? Jeg fik et glimt af dig i Sverige. Charlotte sagde, der var en, jeg skulle tale med. Var det dig? Min syster träffade en kvinna och hon berättade en del om er far för Charlotte. Något om hans arbete i efterrättningstjänsten. Jag tror det är något galt med Charlottes död. Det är ju vänligt. Ja, det är sgu vänligt. Jag vet inte om det är mig eller paranoid, men jag följer dig unga efter mig. Jag vet bara min syster, hon hade fat i ett land. Hon har fått ett tekniskt dokument på min fars tid med en leverans av ett giftigt stoff. Som möjligtvis är ett bakteriologiskt våg. Ja, precis. Du är i gang med att ödelägga något för många människor i Danmark. Han er altså ikke en mand, man bare sådan lige stiller sig i vejen for. Drop den sag. Er du okay, far? Demokrati, det er ikke noget, man bare kan tage for givet. Det koster. Jeg har noget, der er helt sindssygt. Du vil ikke fortryde. Goddag, Thomas. Vi har din datter.